Hei, hei. Velkommen tilbake til Vibis webkurs. Det er så at iblant så kan det bli litt konstig når man skal skjære ut. Maskinen vil ikke skjære ut fast man har lagt allting på mattene og skikket til maskinen, så hender ingenting. Det som er at både denne teksten og sykkelen her er meningen at det skal skjæres ut. Men når jeg kikker alt det her, så hender det liksom ikke så mye. Den skjærer bare ut sykkelen. Den skjærer ikke ut tekstene. Og om man ikke har en aning om hvorfor, så kan man gå til skjæreinnstillinger her oppe. Og der ser du at nå ble sykkelen rødmarkert, men ikke teksten. Du har två trekanter här uppe. Det här första trekanten här, den visar hur det ser ut i programmet för dig när du håller på att jobba här. Om man trycker på den här trekanten här med röda linjerna så får du se det som skärmmaskinen ser. För skärmmaskinen ser bara linjer. Den ser inga färger och den ser inga designs. Den ser bara massa linjer. Och nu ser du att cykeln blev röd. Om jag klickar på cykeln här nu så ser du att den ligger skär, står det här. Och klickar jag på texten så står det ingen skärning. Så maskinen har alltså fått besked om att den ska inte skära ut texten. Så vill jag skära ut den nu så får jag trycka här. Det står skär. Vill jag bara skära ytterkanten på den så tar jag skärkant. Här står vanlig skär. Det här kan man ju använda sig av om man vill skära ut var för sig. Som du såg här nu så var det två olika färger. Och vill du att det här ska bli utskuret i två olika färger, du har en grå och en grön vinyl eller papper eller vad du nu har för material. Så vill du gärna skära ut det var för sig. Du kan ändå låta det här båda två ligga på mattan här. Och så kan du göra den ena osynlig för maskinen. Om jag nu ska skära ut det grå först så kan jag markera cykeln. Och så kan jag skriva ingen skärning på cykeln. För att kolla så kommer jag att trycka på trekanten här. Ser du? Nu är den här osynlig för maskinen. Nu ser den bara den här texten och kommer bara att skära ut den här. Och sen när du är klar med det tar du ut ditt grå material, din vinyl eller vad du har. Och så lägger du den här som osynlig istället. Och den som synlig. Så enkelt kan man göra. Om det inte är så noga var på materialet den ser ut. Vill du att allt ska skäras ut här uppe i hörnet så då kan du naturligtvis göra det. Den ser ändå bara cykeln och inte texten som ligger under där. Där kan man bara ångra den här så den ligger allt på rätt plats igen. Nu vet du lite mer om hur maskinen ser i förhållande till vad du ser. Lycka till!